Till att börja med återigen stort, stort tack. Eh, känns eh, otroligt roligt att få eh, få det här priset som som bolag. Eh, Devant eh, har funnits i lite drygt två och ett halvt år och vi har huvudkontor i eh, Norrköping. Men vi har ju en hel del kopplingar både till Linköping och eh, hela den här regionen generellt sett. Sen är vi också ett väldigt distribuerat bolag, så vi har ju anställda eh, en rad olika typer av länder och olika platser. Så att vi har ju byggt upp ett team nu på lite drygt 23 personer. Och det vi gör är att vi genererar syntetisk data. Det här är ett ämne som, som vi redan varit inne på under, under dagen i olika sammanhang och jag ska gå in lite grann kring både bolaget, var vi kommer ifrån, syntetisk data och varför syntetisk data kommer spela en allt större roll framöver. Och också vart vi är på väg som, som bolag. Och jag ska börja med att ge lite kontext. Om vi går tillbaka några hundra år i tiden så ägde ju den industriella revolutionen rum. Och då så var det ju en helt annan typ av råvaror som, som drev på utvecklingen och som var avgörande för att driva på utvecklingen framåt. Idag så är vi en helt annan typ av revolution där vi automatiserar intellektuellt arbete istället för manuellt arbete. Och istället för naturresurser i olika former så är det ju data både för träning och validering av olika typer av machine learning nätverk som, som verkligen driver den här utvecklingen framåt. Så tillgången till högkvalitativ data för AI-utveckling Uh, är, de, är en av de absolut största och viktigaste frågorna i, i vår tid. I och med att datan är så viktig för ut utvecklingen så, så är det också så att uh, alla de här nya tjänsterna ja, numera relativt nya tjänsterna som vi har fått stifta bekantskap med de senaste åren som ChatGPT, BardAI, Midjourney, Stable Diffusion och många, många fler uh, vi, vilar ju och har sin grund i access till enormt stora datamängder. Så för att kunna utföra de uppgifter som de här tjänsterna gör idag så måste du ha tillgång till, till väldigt mycket data. Och i och med att den här typen av tjänster och applikationer växer så starkt och så kraftigt så växer ju en rad frågor. Var kommer den här datan ifrån? Hur säkerställer vi att datainsamlingen också, som vi var inne lite på tidigare här un under dagen, hur säkerställer vi den personliga integriteten när vi samlar ihop data i verkligheten? Hur ser vi till att systemen fungerar oavsett eh, förhållanden i verkligheten? Oavsett om det är mörkt eller ljust, eh, oavsett vilken etnicitet man har så vill vi säkerställa att när vi väl börjar använda de här systemen i, i verkligheten så ska de fungera oavsett eh, vilka för förutsättningar som, som råder. Och slutligen då, hur kan vi balansera den här maktfördelningen? För att det är ju självklart att, eller så som utvecklingen ser ut nu, så är det ju återigen de som har tillgång till mest data som kan ta fram de bästa applikationerna. Och hur kan vi då balansera ut den här skeva maktfördelningen som, som råder mellan techgiganterna å ena sidan och alla andra å andra sidan? Och eh, Ja, eh, själva svaret, eller i alla fall en del av svaret, är syntetisk data. Och Syntetisk data är i korthet eh, datorgenererad data där man med hjälp av olika metoder olika tekniker steg för steg bygger data som replikerar data som man samlar ihop i verkligheten. Och eh, Det finns ju en rad olika typer av, av syntetisk data. Jag ska inte gå in på dem här, men bara för att Poängtera då vilket område som vi fokuserar inom så är det kamerabaserad machine learning som, som är vårt fokus. Och eh, Mer specifikt så handlar det om allt som har med mänsklig detektion att göra. Det är där vi har vår edge och det är där vi har byggt upp en eh, väldigt stark kompetens de, de senaste åren. Men vad är då fördelarna med syntetisk data? Lite kort så kan vi ju konstatera att om vi digitalt eh, eller på ett helt automatiserat sätt generera data så slipper vi i alla fall i stor utsträckning åka ut i verkligheten och samla ihop data som vi behöver för att träna och validera våra system. Och Det gör ju då att vi slipper allt som har med eventuella kränkningar av personlig integritet. Vi kan samla ihop mer data och mer högkvalitativ data på kortare tid och till en lägre kostnad. Och det gör ju att Hela utvecklingsiterationerna av nya system, av nya funktioner kortas ju ner väldigt kraftigt. I och med att man kan specificera upp mer eller mindre exakt den typen av data som man är ute efter. Och sen vänta några timmar eller vänta några dagar och sen så har du eh, tillgång till datan och den typen av eh, eh, metadata som också hänger ihop med, eh, med själva datan som behövs för att ta saker och ting till, till nästa nivå. Den här sliden har vi också sett idag, bara för att poängtera igen att den här utvecklingen har påbörjats, det vill säga övergången från riktig data till en kombination av syntetisk data och riktig data. Och vi vill driva den här utvecklingen framåt. Och I synnerhet då inom delområdet trafiksäkerhet. Och Var 24 sekund så dör en människa i trafiken idag, i, i världen någonstans. och eh, Driver inattention eller ja, helt enkelt att man skriver sms när man kör, man eh, slumrar till eller man gör någonting som man inte borde göra vid, vid ratten orsakar ungefär 40% av alla trafikolyckor idag. Och självklart så finns det ju en vinkel här för eh, AI machine learning att kunna hjälpa till att eh, reducera antalet trafikolyckor och detektera driver inattention. Och Den här typen av system, eh, intressant nog håller på att bli en standardiserad säkerhetsfunktion i alla nya bilar som säljs i EU. Så inom tre år, lite drygt, så kommer så kallade driver monitoring systems, eller DMS systems att vara eh, standard på samma sätt som ABS-bromsar airbags eller säkerhetsbälten är redan idag. Och det finns data och forskning som visar på att den här typen av AI-baserade kamerasystem kan minska antalet trafikolyckor med minst 33 procent. Det här är en jätteintressant utveckling, en jätteintressant applikation där man kan se ett stort värde både kommersiellt och samhällsmässigt av en AI-tillämpning. Men saken är ju att precis som med alla andra AI-system så blir systemen bara så bra som den datan som man använder för att träna och validera systemen. Så här kommer ju vi in. Vi på Devant håller på att utveckla den ledande plattformen för att generera den här typen av data som behövs för att se till att systemen fungerar så bra som möjligt. Så idag så har vi teamat upp med marknadsledaren inom mjukvara för att generera, eh, generera den här typen av mjukvarulösningar. Så att i korthet kan man säga att ett DMS-system består av en kamera och en mjukvara och de samarbetar för att detektera om föraren är ofokuserad eller inte. Och det som händer sen då det är ju att har systemet väl upptäckt att föraren är ofokuserad så blir det antingen en varning, någon typ av akustisk si signal eller att bilen tar över kontrollen över fordonet. Bara för att tydliggöra hur det här systemet är tänkt att fungera i praktiken. Så vi har etablerat ett väldigt starkt och djupt samarbete med ledaren inom den här typen av mjukvaruutveckling, och Steg för steg under två och ett halvt års tid så har vi utvecklat, itererat, testat och byggt den här plattformen baserat på, på deras krav. Så Vi har nu nått en punkt där den typen av data som vi levererar faktiskt är god nog eller bra nog för att användas för träning och, och utveckling. Så Den här milstolpen den riktigt stora utveckling, äh, milstolpen i Devants historia skedde för lite drygt 3-4 månader sedan. Så nu har vi verkligen börjat trampa upp den här typen av leveranser. Så det är fokuset idag, att fortsätta bygga det här samarbetet med CM Chines. Men det vi ser en jättestor möjlighet inom är att ta steget till valideringsdata. Så att träna systemen är en sak, det är komplext i sig. Men att säkerställa att de här systemen är förberedda på verkligheten, testa, iterera och se till att systemen fungerar så bra som möjligt när de väl kommer ut på marknaden. Det är en annan sak. Det finns en rad överlapp här, så att det vi har gjort är tillsammans med CM att utveckla en tjänst. En, helt enkelt en tjänst där vi levererar syntetisk data som är tänkt för att validera och testa systemen innan de kommer ut på, på marknaden. Och det här gör ju då att man kan tidigt, så tidigt som möjligt detektera olika typer av brister i DMS-systemen. Så vi kommer att steg för steg leverera syntetisk valideringsdata både till biltillverkare som Volkswagen, till stora underleverantörer som Magna, men också till olika typer av regulatoriska enheter som Euro NCAP till exempel. Och slutmålet är ju då förstås både att vi ska minska antalet trafikolyckor, men också se till att vi blir världsledande på att leverera den här typen av, av data till fordonsindustrin. Ja, då är det dags förstås att visa några demos. Hur ser datan ut som, som vi levererar? Eh, det vi ser här är en förare, sitter i en bil och eh, blir distraherad av någonting som, som händer på telefonen. Så det här är alltså ett av de tusentals scenarion som Cap vill testa eh, innan man sätter en ny bil på marknaden. Så det vi gör är att vi kombinerar olika typer av verktyg och olika typer av metoder för att skapa den här typen av, av resultat och vi levererar den sen till CME och sedan använder de den för att träna och utveckla sina system. Här kommer ett, ett annat exempel och i det här exemplet så har vi simulerat Eh, en near-IR-kamera. Och Det är därför som eh, bilden är i gråskala och återigen, det här är ett annat scenario som går i linje med URAN-CAP protokollet Också ett väldigt farligt beteende i trafiken att man vänder sig bakåt eh, mot baksätet, i det här fallet då mot en bilbarnstol och eh, fullständigt släpper fokus på själva uppgiften att framföra bilen på ett säkert sätt. Ja, det är ju inte ljudbaserat men vi kan, vi kan lägga till det i demosammanhang kanske för att få det mer realistiskt. Naturligt eh, så ligger också andra typer av in cabin monitoring applikationer väldigt nära. Vi eh, håller också på att utvärdera tillsammans med CM Machines att gå in i andra närrelaterade marknader som flygindustrin. Eh, och eh, inom olika typer av arbetsfordon och inom lastbilsindustrin så är det här också ett minst lika stort problem. Människor blir inte bara trötta i bilar utan samma problem och samma problematik ser vi förstås i allting som har med att framföra olika typer av fordon. Och bara för att lite kort berätta om hur det här faktiskt fungerar och vad det är vi har byggt. så Det första steget består av att kunden specificerar upp på en väldigt detaljerad nivå exakt vilken data man är ute efter. Vilken typ av etnicitet, vilken typ av ålder vilken typ av eh, glasögon personen i fråga ska ha på sig? Ska det finnas bilbarnstolar i baksätet? Vilka ljusförhållanden ska råda? Eh, vilken typ av kamera ska vi simulera? Allt det här kan konfigureras upp i, i vår konfigurator. Och nästa steg är att i vår bildfabrik, kan man likna den vid, så bygger vi ihop varje bild steg för steg längs en fiktiv produktionslina där vi kombinerar olika typer av 3D-content för att skapa varje individuell bild eller frame. Så den här produktionsprocessen tar lite drygt mellan 5 och 15 sekunder per bild. Och väldigt mycket av innovationen i vad vi har utvecklat och vad vi har lyckat, lyckats att lösa ligger just i att kombinera den här höga graden av konfigurerbarhet med att se till att renderingstiden då, eller framställningstiden per bild eller frame är så, så kort som möjligt. Och den kombinationen är otroligt svår att, att knäcka och det här som vi har lagt fokus på att utveckla. Ett system som går helt i linje då med vad fordonsindustrin efterfrågar. Och slutligen så levererar vi då Eh, hundratusentals, eller miljontals eller tiotusentals bilder eller eh, olika typer av sekvenser tillsammans med det som vi ser här ett exempel på längst till höger, metadatan. Och i det här fallet så, eller, metadata avser helt enkelt beskrivning av vad själva bilden eller vad själva klippet innehåller. Så det är den faktiska leveransen och lite om vad vi har byggt. Liten kort utblick också utanför Norrköping, Linköping, Östergötland, Sverige kring hur situationen ser ut. Vi är inte ensamma i världen om att generera syntetisk data som är fokuserat på den här typen av mänskliga kamerabaserade applikationer. Det finns andra leverantörer och vi delar in dem lite grovt i två olika kategorier. Vi har Synthetic Data Providers som är fokuserade på mänskligt beteende. Där har vi ett amerikanskt bolag, Synthesis AI, ett spanskt bolag som heter Aniverse och sen har vi ju Nvidia Omniverse eh, som också levererar data till en rad olika applikationer. Sen har vi den andra kategorin, Big Tech och eh, här har vi Google, Meta, Apple och så vidare. Och alla de stora techbolagen idag har sedan en rad år tillbaka insett potentialen och vikten i att ha en intern framställning av syntetisk data. Och Skillnaden då är att kategorin här till, till vänster de säljer sin data till andra eh, aktörer medan Big tech, de håller den här kompetensen och all sin data väldigt tätt in på kroppen. Och slutligen några ord om, om teamet som, som vi har byggt. Eh, bolaget eh, har sitt säte i Norrköping, men vi är ett väldigt internationellt bolag. Vår CTO Oliver Hotz har lite drygt 25 års erfarenhet av eh, visual effects. Han är baserad i LA. Eh, vi har eh, också Petra Hansson på den legala sidan. Vi har Mattias Arrelid som CPO och sen har vi också med oss här idag Fredrik Limsätter som är styrelseordförande med bakgrund från eh, Medieteknikprogrammet och grundare av F-Track. Och sen har vi också Mattias Bergbom som gjorde en eh, eminent presentation här tidigare idag eh, Och det jag vill egentligen säga med, med hela den här sliden är att eh, en av de sakerna som som känns absolut roligast är ju att, att steg för steg ha, ha byggt ihop det, det här teamet för att ta sig an den här riktigt komplexa utmaningen med att generera syntetisk data på, på den här nivån. Och eh, några avslutande ord. Så, när vi blickar framåt så ser vi ju en jättestor möjlighet inom fordonsindustrin inom in-cabin monitoring DMS eh, området. Vi ser också att den tekniken som vi har utvecklat med fördel kan appliceras inom andra områden också. Primärt då där det handlar om att vi vill se till att olika typer av machine learning applikationer ska kunna förstå oss människor på ett bättre sätt. Och även om vi har kommit en liten bit på resan så är vi fortfarande bara väldigt väldigt tidigt i Eh, resan framåt och det finns otroligt mycket som, som vi som bolag vill, vill åstadkomma framåt och ser en stor potential för syntetisk data i, i allmänhet men sen också det i synnerhet att se till att eh, interaktionen mellan människa och, och maskin blir mer effektivt i framtiden. Och där eh, är vår satsning och det vi kommer göra vårt absolut bästa för är att se till att vår syntetiska data kommer spela en viktig roll där. Så återigen, stort tack för, för det här priset. Det eh, känns jätteroligt och ytterligare sporrar till att fortsätta jobba hårt och dedikerat för att bygga bolaget vidare. Tack.